Hallå på er alla, hoppas ni haft en riktigt skön jul. Vi är tillbaka här hemma efter vår lilla julturné. Man ska passa på att träffa nära och kära när det finns tid, när det är jul. Några dagar kvar till nyår, så man ännu har tid att ladda upp och hitta på lite bra nyårslöften som man sen kan bryta redan den 10 januari. Men spännande tider för allesammans. Många av er har säkert fått vara hemma och fira jul i allsköns ro. Fint så. Finns många sätt att fira jul på. Många av er kanske har varit på resande fot eller on the road så att säga. Också bra. Många av er kanske till och med har varit på helt andra sidan av planeten. Coolt. Till följande ska vi dela med oss av några värdefulla tips hur man kan ta sig till en skön och fin hotellsäng. Så häng på! Okej, hoppas ni lärde er någonting. Vi ska fortsätta behandla våra jultrötta kroppar här hemma och det ska ni göra också. Ni får jättegärna kommentera nere i kommentarsfältet lite fina julminnen som ni har samlat på er den här julen. Vi tar gärna del av alla eras jultraditioner. Så kanske vi har lite tips till nästa år. Bra, hej, ny fart! Va? Hej då! Hallå! Hej då! Vi ses i nästa video. Adjö!